Jag tänkte försöka förklara för er hur det är att leva med en språkstörning. Och då har jag delat in det i områdena vad, hur en språkstörning kan visa sig. Och sen vilka konsekvenserna kan bli av att ha en språkstörning. Sen hur det har visat sig för mig förut och nu. Och vilka strategier jag använder mig av för att försöka kompensera min språkstörning. Det upplägget har jag. En språkstörning, det kan man definiera med att det är en nedsatt förmåga att ta till sig språklig information som är verbal eller som man läser. Och det är en nedsättning som man vanligtvis har. Man har det från när man är barn och det kvarstår hela livet. Och sen har experterna delat in det här i en mängd olika diagnoser som har mer eller mindre krångliga ord. Och de går jag inte in på. Utan jag har grupperat det i tre områden. Det är att, som vi ser, att det första området det är att man har svårt att uttala ord. Och det kan vara problem med att få till ljuderna motoriskt. Att hitta var i munnen de olika språkljuden finns. Och att använda motoriken rätt. Om ni har frågor, då vill jag att ni sparar dem till efteråt, att ni noterar det. För annars har jag jättesvårt att hitta tillbaka till var jag befann mig. Och det beror på mina problem som jag har på grund av Asperger. Vart var jag någonstans? Du pratade om uttala ord. Ja. Och att hitta var i munnen de olika ljuderna finns. Och man kan lite slarvigt uttrycka det som att man har svårt att prata rent. Det är det här att uttala orden som man har svårt med. Man har också svårt, i den gruppen kan man säga att man har svårt att använda grammatiken rätt. Det kan vara att när man pratar så säger man inte orden i rätt ordning. Eller så böjer man inte verberna i rätt tempus. Det kan vara att om jag säger att idag går jag på stan och sen igår gick jag på stan. Man kan inte behärska de här böjningarna på rätt sätt. Den andra gruppen av språkstörning, det är att man har svårt att riktigt förstå orden. Och det kan man ha trots att man har ett väldigt stort ordförråd. Så har man väldigt svårt att förstå den här språkliga informationen som man hör eller läser. Man kan också ha svårt att sortera informationen som ges. Så som Viktor beskrev någon gång med sin kända sekreterare. Att man får en massa information som kommer emot den och till slut så blir den bara inkastad. Man har ingenstans att sortera den här informationen. Och sen blir det då till följd av det också svårt att plocka fram informationen. För det ligger lite huller om buller. Den tredje gruppen av språkstörningar, det är att man har svårt att använda orden. Det kan vara att när man pratar så blir det ingen så kallad röd tråd. Man kommer på en massa sidospår. Man får massa associationer. Ja just ja, det var det. Och det här som jag säger nu, det var det. Och sen till slut så tappar man helt fokus vad man skulle säga. Det är också att säga kroppsspråk, mimik, ögonkontakt som förstärker vad man säger.
och understryker det. Så att andra förstår inte kanske tyngden av det man säger. Och har man problem inom flera av de här områdena, då brukar man prata om att man har en svårare språkstörning. Och har man problem inom autismspektrumtillstånd eller autism, dit Asperger också hör, då brukar man prata om att man har problem med att förstå ord och att använda sig av ord. Att man har problem inom de områdena. Vad är då orsaken till språkstörning? Ja, det vet man inte riktigt. Däremot så vet man att ärftlighet spelar in. Och man kan ha den här diagnosen som en ensam diagnos, men det är mer vanligt att det är tillägg. Till exempel till hörselskada, ADHD, autism och utvecklingsstörning. Vad blir då konsekvenserna av att leva med en språkstörning? Ja, självkänslan går ju ner väldigt mycket. När man inte kan göra sig förstådd eller förstår vad andra säger, så är det lätt att man känner sig väldigt mycket sämre än andra. Och man får också problem i kontakt med andra. Och det är också vanligt då att man blir mobbad, tyvärr. Det är också problem vid inlärning, ett större problem än hos andra grupper. Läs- och skrivsvårigheter är också vanligt i den här gruppen. Och man har, som ni förstår av vad jag säger, har man svårt att uttrycka sig. Och sammantaget kan man säga att det här kan också leda till en social isolering. Man har svårt att ta del av samhällsinformation och kan uppleva sig som väldigt mycket utanför i samhället. Sen kom jag in på hur språkstörning visade sig för mig, hur det var förut. Då hann jag inte alls med ett samtal. Då gick det alldeles mycket för fort. Och det är det här att hinna höra vad som sägs, ta in och sortera informationen. Så man kan säga att jag var steget efter och försökte jaga i kapp vad någon sa till mig. Och då blev jag också väldigt, väldigt trött. Väldigt snabbt. Och jag uppfattades också som, jag tror jag uppfattades som väldigt trög. Som mindre begåvad än vad jag faktiskt är. Jag kunde inte heller småprata. Och då hade jag inte heller, då kunde jag inte heller få kontakt med folk. Och folk som småpratade med mig, då kunde jag inte svara. Jag blev ju alldeles ställd. Jag hade inga ord. Sen har jag också svårt att få tag på rätt ord ibland i ett samtal. Jag vet vad någonting heter. Det kan vara att jag plötsligt att jag säger något och så ska jag säga övergångsställe. Och då tvingas jag använda mig av en omskrivning att säga platsen där man går över gatan. För då har jag fått, jag nekas kontakt med ordcentrat i hjärnan. Det blir alldeles tomt i huvudet. Jag vet mycket väl vad det heter, men det är avklippt. Och jag också, vad ska man säga, att främmande språk, det är och var helt omöjligt att lära sig.
Jag har ingenting att fästa orden vid. Jag vet inte hur man uttalar, vi säger till exempel engelska. Och jag förstår inte vad jag läser. Det är bara att lägga ner. Det går inte. Och jag vet inte hur många gånger folk har skrattat åt mig i skolan när jag har försökt uttala engelskan. Och jag har verkligen försökt träna på det. Men det går inte. Och sammantaget kan man också säga att de här problemen som jag hade, det gjorde ju att jag kände mig väldigt dum och mitt självförtroende och självkänsla sänktes väldigt mycket när jag inte kunde göra mig förstådd. Sen måste jag också säga att det är svårt för mig att säga vad som beror på min språkstörning och vad som beror på min diagnos Asperger. För det här går ju i varandra, som jag sa till att börja med. Mycket av de här problemen jag har man också när man har Asperger eller någon annan form av autism. Nu hinner jag bättre med ett samtal, för skulle jag inte göra det, då stannar jag upp talaren och säger, kan du prata lite långsammare? Och eller be någon att ta om vad som sades. Då säger jag, stopp, nu förstod jag inte vad du sa. Och jag skäms inte för det. Jag har fortfarande svårt att hitta rätt ord ibland. Och jag kan också ha problem med att tidigare ord ligger kvar och stör. Och det är, och det hade jag förut också. Och det är ganska frustrerande att jag säger något. Men jag tror att jag har sagt något annat. Så jag får väldigt konstiga svar. Och då säger jag, men varför säger ni så här? Ja, men du sa så här. Nej, säger jag sa något. För då tror jag att jag har sagt det jag tänkte. Men det gjorde jag ju inte. För då ligger de där gamla orden kvar och stör. Så ur min mun kommer något annat. Och det är inte kul att tvingas erkänna. Jag har också svårt med ordvitsar, men jag kan skratta efter alla andra när jag får det förklarat. Jag kan ta ord väldigt bokstavligt. Som till exempel på mitt jobb så kom en arbetskamrat, en lärare, jag är ju vaktmästare. Då kom hon och sa att hon hade skruvat ner elementen. Och jag trodde ju självklart att hon stod på golvet. Sen långt efter förstod jag ju att hon hade sänkt värmen. Sen har jag också fått veta att jag har inlärningssvårigheter. Och det gör ju att jag får jobba väldigt mycket med en text för att förstå vad jag läser. Eller, ja, det ställer till det i vardagen ibland. Och jag har också svårt med det här när jag läser någonting. Att jag får läsa om många gånger. Och ja, jag tvingas bryta ner texten och göra om den så att jag kan ta till mig den. Det ber jag. Jag använder mig av för strategier. Som jag redan har varit inne på så frågar jag mycket. Det är mitt främsta vapen. Att ja, jag frågar. För hur ska jag annars ha en chans att förstå ibland eller, ja, eller en möjlighet att hinna förstå? Och lika så att jag ber folk att prata långsammare. Jag använder mig av en ljudbok där jag kan ställa in långsammare tal så att jag hinner ta in och sortera information som ges. Och jag ber om mötesanteckningar när jag är hos läkare eller Försäkringskassan så att jag efteråt kan i lugn och ro sitta och se
på papperna, vad var det vi bestämde, vad sa läkaren? Och jag undviker vissa situationer. Och det kan vara arbetsplatsträff där, om vi säger 20 personal, många lärare på mitt jobb sitter och pratar i munnen på varandra. Och jag förstår inte vad vi har bestämt. Så någon dag senare så får jag samma information i en rum av en person. Både muntlig och skriftlig. Och får möjlighet då också att lägga till något om jag vill. Men det går alldeles för fort när många människor pratar samtidigt. Sen har jag också lärt mig att använda mig av bildstöd som hjälper mig så jag inte får all information via hörseln. För när jag ser någonting, då är det mycket lättare att minnas det. Jag använder mig av mindmaps, som jag har berättat tidigare. Och jag tänker visa en mindmap efter den här sidan sen. Och när jag lärde mig att använda mig av mindmaps, då höjdes ju mina betyg i många ämnen från 3 till 5. För då har jag också möjlighet att sortera informationen i olika avdelningar. Samla ihop allt som hör till samma ämne. Och då har jag en stor inlärningsförmåga. Men det är det här att jag måste ha hjälp att få till strukturen i början. Och det får jag inte via hörseln bara. Jag använder mig också av Google Maps. Jag har jättesvårt att förstå en muntlig vägbeskrivning. Jag får inga bilder alls inom mig. Och så när jag ser vägen tredimensionellt på min surfplatta, då förstår jag hur jag ska gå för att komma från plats A till B. Jag har också ett program på jobbet där jag tar kort på ett projekt jag ska göra när jag snickrar. Om det så är att laga en lekställning, då tar jag kort på den. Och sen kan jag lägga till olika mått i det programmet. Så när jag går till verkstaden så vet jag hur breda bräderna var, hur tjocka de var. Det vill säga också i förlängningen, hur långa skruvar ska jag ha för att laga det här? För jag kan inte i minnet plocka fram och veta, för jag får ingen bild på det viset. Och om någon förklarar för mig så det går inte, när de säger. Jag använder också Google Translate. Så att när jag surfar så får jag texten översatt till svenska. Så jag kan ta del av engelsk information. Sen tänkte jag avslutningsvis visa ett exempel på det jag precis har sagt. Och som jag använder mig för att lära mig det här. Och då har jag den här språkstörningen. Först pratar jag om vilka olika språkstörningar finns där. Funkar det? Ja, vi trycker på den här intrycket. Då har vi dem här. Bara nyckelorden. Sen har vi vilka konsekvenserna blir av att leva med en språkstörning. Då har vi här. Och hur är en språkstörning för mig? Hur var det förut? Det var så här. Och hur är det nu? Och vilka strategier använder jag mig av? De är här. Och mer var det inte. Och det kompenserar för språkstörning och inlärningssvårigheter. Ja, jag vill bara... Thank you.
Du är otroligt duktig. Du har gjort, jag har hört så många föreläsningar, men det här var helt... Var det bra? Ja, bättre var det mycket bra. Ja, tack. Jag har jobbat. Vad sa du för något? Först tycker jag vi skjuter rasten lite så du får... Skjuter, jag hör inte vad du säger. Skjuter tar rasten lite senare. Så nu är du för lugn och ro och svara på frågan. Jo, det jag undrar är, hur upplever du skillnaden när du var barn med din språkstörning och idag hur du blev bemött i samhället? Nu har jag ord. Mm. Och mycket bättre... Jag har ju ord, mycket bättre självförtroende och jag känner till mina rättigheter, jag har påläst. Jag bryr mig inte om det är läkare eller en professor, så säger jag vad jag tycker. Så mitt självförtroende har höjts och därför känner jag också att jag blir bemött mycket bättre för jag kan tala för mig. Inger. Tack Annika. Jag tror att du kom på, eller att man kom på, att du hade en språkstörning ganska sent. Vad ska vi som inte vet någonting om en språkstörning titta efter hos en som kanske har det? Ja, vad ska vi titta efter? Och det är ju oftast när barn, de har ju... Det kan ju vara väldigt svårt och oftast blir det bortförklarat med att man, ja, det är olika hur de utvecklas och sånt. Men ser man att skillnaden blir väldigt stor och jag vet inte riktigt vad jag ska svara, men ser man att skillnaden blir stor jämfört med jämnåriga och om problem blir i kontakt med jämnåriga, då ska man utreda det och som expertisen säger är att man ska söka hjälp tidigt innan självförtroendet och sånt och problem med kamrater blir väldigt stort. Min son hade väldigt svårt med det här med uttal och BVC var ju så envisa med att det kan vara så här. De hade gamla manualer också. Så de vägrade att skicka en remiss. Då fick jag gå vägen via stora systers läkare som istället sa vart vill du ha en remiss. Och då visade det sig att det var tungbandet som var för litet. BVC sa att jag har inte med talutveckling att göra. Men då ringde jag till, det här blir en utläggning, men då ringde jag till ortopeden som sa att BVC har manualer från 50-talet. De ska få nya. Och såklart har talutveckling med tungbandet. Man kan kolla på ett barn om de kan slicka sig mot munnen. De ska få ut tungan. Och annars kan de inte få till rätt ljud. Det kan vara en sak. Mm. Tack. Först vill jag säga att det väldigt intressant och att jag kan känna igen vissa detaljer i mig själv mycket också. Jag har ju ingen riktigt problem med engelskan på det viset, men jag kan verkligen känna igen det här med att man letar efter ett ord men man hittar det inte. Men jag upplever huvudsakligen det i engelskan faktiskt och inte så mycket i svenskan. Men det är väl en vanlig fråga på det sättet, annorlunda kanske, men att det är väldigt, väldigt intressant. Men till frågan då, jag jobbar ju faktiskt lite med i en reparationskurs från grund. Jag jobbar ju lite assistent på en skola där, på en gymnasiekurs för folk som behöver reparera sina grundskolebetyg. Och då är det ju några som har språkstörning och jag undrar lite hur ska jag... Har du några tankar på för att den problematik som jag har lite med dem, det är att de vill ju inte prata egentligen. De vill ju egentligen inte riktigt prata överhuvudtaget om de inte verkligen måste. Och jag känner ju lite att jag försöker ju liksom
se till så att det ska funka på deras villkor, att det ska gärna finnas ja och nej svar på frågor. Men har du några idéer på hur man kan liksom bemöta dem på ett bättre sätt så att de kan få fram det de vill? Har de problem med uttal? Eller vad är det de har problem med, om man säger? Jag är inte helt säker vart det är från början, men de vill ju liksom inte inte prata mikrofon. Så mycket. Mm. Ledsen om jag blir långrandig. Lite minsträckare. Ja. Ledsen att jag blir långrandig, jag ska försöka korta av. Men att jag vet egentligen inte helt 100% var själva problemet kommer från början, men resultatet av det har ju blivit att de inte vill prata. Ja. Spontant så skulle jag vilja säga, låt dem ha ett bildstöd. Om du ger dem frågor, låt dem få frågor innan, skriva ner svaren och ha det framför sig. Så de kan, om de kommer av sig, så behöver de inte så att säga skämmas inför kamrater. Och då kan de titta ner i det och hitta vad de skulle säga. Tack. Jag måste komma in med en ordningsfråga. Vi ska ha en liten bensträckare. Ja. Hur känns det, Annika, att vi tar en liten bensträckare, ja, och sen ska Simon prata? Ja. Och sen kanske det kommer nya frågor och du finns ju här hela dagen. Ja. Känns det okej att vi avbryter nu? Ja. Jag har en fråga, men den kommer jag ta sen. Ja, det är lugnt. Det. Är det okej att vi gör så? Ja. 5 minuters bensträckare, sen kommer vi tillbaka och då blir det Simon.